är Edvin Persén. En skåning som alla andra? Nej, inte riktigt. Efter en svår skallskada i samband med en kundvagnsolycka för 5 år sedan lever Edvin Persén i tron att hans liv är en gammal svensk film med Edvard Persson. God morgon, ljuvliga värld! God morgon, sol! Allt ljus på mig. Jag vill sjunga en sång om vår ljuvliga sol. Om en nyutsprången dag och en tupp som gul. Spettekakor, akvavit, kaffe på bit. Varje morgon tar sig Edvin en promenad i sitt kvarter. God förmiddag, kamrén. Möllevångens konjunktur, säg god dag. Den är min! Jag glömde, det är min! Sluta! Det är min! Pågar, pågar! Sluta upp med att skivas. Hur tror ni någonsin vi ska få fred i stora vida världen om vi inte ens kan hålla sams i vårt eget kvarter? I den stora vida världen långt där ute, där är folk dumma. Och de startar krig, vad gör det oss? Du frågar dig. Öppna dina ögon, så kanske att du ser. Hela världen det är oss och vårt kvarter. Edvins jobb på en revisionsbyrå blev snabbt komplicerat efter olyckan. God vänner, här sitter vi och håller på med siffror och multiplikationer och diagram och krediter och debiter och hit och diter. Och jag funderar i mitt stilla sinne, vad ska de vara bra för? Det enda som ska räknas när vi vandrar fram på vår jord är de gärningar vi dukar upp på livets smörgåsbord. Livet det ska vara som äta gåsa flott med sked. Smörost och sill och nubben där till, och detta kan ni räkna med. Min filosofi den är enkel som korsbad. Gör gott så får du gott tillbaka. Och det är gott. Ja, tack så mycket för att vi fick träffa dig, Edvard. Ja, det var så lite så. Men precis som den riktiga Edvard Persson dyker en helt annan personlighet upp när Edvin tror att kameran är avstängd. Vad är det för jävla skitafilm ni håller på med? Vill ni jag ska berätta mer så får ni hålla upp ett par rejäla seringabuntar, 80 000 på faktura och ett smörgåsbord på Hotel Savoy. Vad i helvete har ni invandrarjävlar i teamet? Ut med dem, säger jag! Tattar, röstlöder och folk från annat land, det vill jag inte ha här. Bögar från Stockholm, de hittar hit ibland, de får ett skott från mitt gevär. Jag sa ut med dem, blattar och patrask och allt sånt som gör vårt landskap fult. Låt folk veta att vårt kära Skåneland ska vara rött och gult.